Välkomna ska ni vara till Vilunda kyrka. Jag heter Karin Frölén och jag ska sjunga några julsånger för er här. Och till min hjälp, ackompanjatör, så har vi Britt-Marie här på piano. Välkomna! När marken färgats vit från den trygga gamla kyrkan klingar sången ända hit. Jag har stannat vid vägen för att vila mig ett tag och bli fångad i det gränsland som förenar natt och dag och ett sken ifrån ljusen bakom fönstrets välvda ram har förenat de själar som finns med oss här i tiden. Och jag vet att de som har lämnat oss har förstått att vi är liksom fladdrande lågor så länge vi är här. Gnistrande stjärnor som förbleknar en och en kommer livet väldigt nära som en skymt av sanningen. Vi är fångar i tiden som ett avtryck av en hand på ett frostigt gammalt fönster som fått nåd av tidens tand. En sekund är jag evig och sen vet jag inget mer, bara ett, att jag lever lika fullt som någon annan. Jag är här och mitt på en frusen väg finns det värme ändå, fastän snön börjar falla och himmelen. Salmen tonat ut, men jag bär de gamla orden i mitt hjärta som förut. Och jag sjunger för himlen, kanske någon mer hör på. Hosianna i höjden, och sen börjar jag att gå. Nu är det mörkt i varenda vrå. Marie Rimborg. Och ge oss hoppet i livet, visst är det.
glada nyheten om Guds son ska klinga ut över världen. Och var en människorna kommer från är det tillsammans i världen. Snart föds en kung som vill evig fred, hör på de popfulla orden, och du som önskar kan sjunga med. Det är advent över jorden, det är advent över jorden. Maria Svaggsång, Max Reger. Gustav Nordqvist.
Och vi ska förstås avsluta den här lilla konserten med O helga natt. Till sist så vill vi bara önska er alla god jul och gott nytt år.